För i begreppet folk så bor vi ett Det är vi. Och vi är ingenting utan just den gemenskapen där vi har gemensamma värden, där vi strävar åt samma håll i ett vi. Därav folket. Den unge mannen, han är revolutionär. Slädar ut i alla stater som Ungerns bojor lagt på. Funkar det? Absolut. Bra. Det dånar ut i alla... Vad är det? Rättens krater? det. Snart ska uh -huh. utbrottets till i alla Just fall. Um, jag tycker ljudmässigt att vi funkar. Jag tar den här som en punk-backup. Det är min vidskeplighet här. Mm. Klokt. Okej, okay. vi kör väl igång igen. Ja, inga konstigheter. Jan Emanuel på Manifestpodden. Jajamensan. En dag, ja två dagar. Vi vet inte hur vi räknar nu men efter, efter den stora droppen. Nu är är ju första långintervjun som jag ger. Före all gammal media, Coolt. Mm. Ja, det är vi tacksamma för. Ja, men man måste nästa fråga varför gör du det? Ska jag prata sanning nu eller ska jag rätta lägga mig så mycket jag orkar utan att ljuga? Det här är en politisk filosofi, på du kan säga vad du vill. Ja, oh, skönt. Nej, det har inte ett dugg med er att göra utan det var Anders Kallat som sa att det här är mina kompisar, var med deras podd, så ni skulle egentligen lika gärna kunna vara nazister, jag har inte kollat, har kollat <laughs> upp överhuvudtaget, så det här, skulle mina assistenter veta det här, så skulle de skjuta mig. Ja, det var bra Ja, vi får väl se om vi är nazister eller inte. Eh, det, det är väl som sagt betraktarens öga. Ja, din kollega har svart kaps, det, det, det är lite farligt. Nazister har ofta svarta kaps. Vi har mest haft med ja. oss judar i den här podden. <laughs> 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 det säger vi för sig inte så mycket nu för tiden. <laughs> ja. Jag tycker så här. Ett rimligt sätt att börja på den här podden. Alltså vi, vi kommer inte ställa de här typiska journalistpolitikerfrågorna. De får du ändå. Vi är intresserade av snarare Sign of the Times lite grann. Varför Jan Emanuel Svara Skyttedal driver en politisk lista i EU och då tänker många så här okej, okay, jada jada, narrativet blir att de, de vill göra någonting så har Skyttedal stannat kvar i parlamentet. Men så många andra ser det som kanske kollar lite grann på politik är så här, det här är de mest namnkunniga personerna inom sina respektiva grupper. Sara Skyttedal är konservativ, populistisk, kristdemokrat. Hon har åkt land och rike i, det var väl inte en Lambo, jag kommer inte ihåg vilken, vilken bil hon åkte i, men hon fick, ju, hon fick ju de här 300 000. Hon var en av de första som fick, liksom drev upp privata pengar för att driva valkampanj. Uh -huh. jag, jag gjorde det i, i och för sig bara för att jag, fokus, för att säga jag, jag, för att vara så här, riktigt gubbigt jag. Så valet 2002 Ja. Så det, det var ju privatfinansierat och sponsrat. Som sosse liksom. Som sosse. På motorcykel Hej, Nej, det var 98. Mm. 2002 då körde jag på Sturekompaniet. <laughs> eh, eh, Såklart. Eh, hela Sturekompaniet <laughs> hade vi. Eh, vi hade fribar och vi hade alla, vi hade ministrar, vi hade internationella mc-klubbar. Det som man nog nu skulle kalla för organiserade folk. Uh -huh. I en blandning som var av Guds nåde. Men jag tänker att det här är ju lite grann. Jag och Johan brukar alltid prata om vilken typ av politiker man vill ha. Och vi kommer alltid fram till liksom att problemet som vi ser där ute, och det här det är ju er så att säga, problemformulering från ruta ett, det är ju lite grann att politikerna är värdelösa. De har varit värdelösa, de är svaga. Frågan då blir liksom, är de det på grund av det svenska politiska systemet, är de det på grund av partistrukturerna och att de, det tillåts bara en typ av personer in i det här? Eller då är det så att alla vettiga människor gör något annat. De blir entreprenörer eller de, de liksom tröttnar på byråkrati och likt folk som jobbar i sjukvården och är duktiga sjuksurror säger vad fan ska jag slava i det här skitsystemet för? Låt mig bli liksom hoppa in på Timgöra, jag tjänar mer. Vad va är det som är felet med svensk politik och varför tvingas Jan Emanuel och Sara Skyttedal att göra det här för? Eller tvingas, varför, varför väljer ni att göra det här för istället för att vara inne i värmen bland politiska partier som i, i många andra länder hade antagen tagit emot er? För många kanske det, för mig är det konstigt, på ett sådär rent naivt plan konstigt. Jag tror att eh, som är så mångt annat så är det ju inte en del utan alla de delarna som du nu tar upp spelar in. Först kan man ju då vara för sakens skull säga att de är ju inte helt värdelösa. De har ju sitt människovärde just för att de är just människor. Mm. Men när det kommer till vad de faktiskt borde gjort för folket, där skulle jag säga att om värdelös är någonting som också är direkt kontraproduktivt, alltså det, där man har drivit en politik som inte bara liksom, oh, de är, låt dem vara där, de gör ingen, de skadar ingen. Mm. Men det är inte sant, för de har varit där och skadat. Alltså det hade varit bättre om det hade varit tomt än att de hade varit där. Mm. För jag tror inte ens att någon som vill skada landet medvetet hade gjort det värre. Och därav definitionen värdelös. Värde som människa men som politiker direkt skadande. Och anledningen då om man börjar med att titta på partistrukturerna. Där är det ju att om du tittar i näringslivet så privilegieras närighet. Du kan kalla det girighet. Men är du tillräckligt driftig och du vill åt din grej. så då, det, det är bra. Det, där når du någonstans. Och då behöver du hitta din grej som du kan Förmera, göra bättre, du härmar någonting, gör det lite bättre och säljer. Köper någonting för rätt pris och säljer det dyrare. Se till att andra människor jobbar åt dig så du kan profitera på, på deras arbete mm. och så blir du rik. Vad är det då som driftar och gör att du klättrar i hierarkin inom politiken? Är det att du kommer fram med genuint bra förslag? för folket som du kan via en motion lämna fram som sen jättemånga röstar med och sen så vann du och sen så drevs det igenom och du bara folket applåderar dig för att ha gjort deras vardag bättre. Eller är det så att den som ställer sig in bäst hos den närmast bestämmande, den som kokar mest kaffe, men primärt säger ja på ett skickligt te teaterliknande sätt, vinner? Titta, vi tar ett, ett exempel. Och där vill jag också lyfta fram att det här är en person jag i grunden tycker om. Eh, vi har känt varandra jättelänge. Vi kan ta några olika exempel. Men vi börjar med, du vet det här the, the fittest survive. Där det är många som översätter det med liksom att den starkaste överlever. Och det är ju inte riktigt sant. Utan det är ju den, den mest anpassningsbara. Och gå tillbaka då på vilka ministrar som som har överlevt längst. Vilka tänker ni på de som har varit med längst nu? Som har kommit igenom alltså statsminister efter statsminister eller partiledare efter partiledare. det tänker på en vampyr som Danberg, typ. Några fler? Alltså Strandell har ju hoppat fram och tillbaka men hon är ju inte på samma sätt. Ska jag släppa bomben då så att jag slipper? Ja. Tänk minst. Morgan Johansson. Ja, just det. Mm. På tal om Stranden, Och så tittar vi då på um... Vilka partiledare vi har haft? Har de varit likadana eller har de till och med varit nästintill tvärt emot varandra? Det senare. Jag skulle säga nästintill tvärt emot varandra. Mm. Se så här, Göran Persson. Min absoluta favorit av liksom nu levande eh, sossar. Mm. Och så tittar vi på vad som kommer efter. Så här, vi, vi tittar på Månas eh, anslag. Vi tittar på våran föregående partiledare, Stefan. Som jag han har ett människovärde, men tittar man till vad han gjorde med Sverige mm. och på, på vilken form av politik man bedrev, om man nu på något sätt vill, vill prata höger och vänster, för folk förknippar ju honom med så här, men han var ändå från facket, då måste han vara vänster. Fanns det är någon fråga, en enda fråga som gynnade arbetarklassen eller den vanliga människan som togs under, under, under den perioden som han var, jag har att hitta någon i alla fall. Mm. Någon kanske kan visa, men hur som helst, titta då på, nu, nu går vi tillbaka. Om man först då under eh, Göran Persson, då var det så här, rädda Sveriges ekonomi, återhållsamhet, förklara hur man måste agera för att kommande generationer, näst, nästintills en form av myrdalsk tradition som lyste igenom, att vi kan inte bara planera för någon form av kvartalskapitalism inom politiken, det vill säga att man bara tänker att ett kvartal i taget eller inom politiken och till nästa nästa omröstning om makten. Liksom nästa. Ja, min och Kallas generation gick ju och la oss till orden den som är i skuld icke fri. Mm. Och det är kanske det bästa man kan gå och lägga till skulle jag säga. Mm. Och Morgan Johansson bara Tänk långsiktigt, tänk på nationen, tänk på kommande generationer. Alltså, det gör Göran Perssons Myrdalska arvet. Mm. Och så kommer nästa partiledare. Och nu är det nu, nu, nu Kommer vi in. Nu kliver vi in i då en form av den första identitetspolitiska anslaget utan att man ens har ett namn på det. Mm. Mona Salin vi, vi söker mm. nu hon så som hon uttryckte det tidigare fraktfullt om gubben i keps. Det vill säga alltså, egentligen nidbilden av den klassiska arbetaren. Han skulle minsann inte uh, vara med utan ut med det gamla in med det nya och vad var då, då det nya. Jo, det var identiteten. Det vill säga, vi pratar om etnicitet, vi pratar om sexualitet och så låg värdet i det. Vem du var som människa, det var liksom hur du ser ut, vad du känner känslomässigt, inte liksom klass, var, det var inget kul längre. Och Morgan Johansson, han bara, i alla grabbar vi kör, så gör mm. han blir samma sak. Mm. Och sen för att det inte bli långdragen, så när vi går igenom då, så kommer, kommer, kommer Juholt. Och... Jag ska precis fråga, han var lite memory-holed tidigare i beskrivningen här. Jag gillar ju Juholt. Ja. Juholt är inte bara en god vän, utan, men framförallt så tänker han. Och han skäms inte för det. Mm. Utan han, han tillåter sig till och med att filosofera kring ämnen och djupdyka i saker. Han tillåter sig till och med att berätta att han tycker om grejer som, som är lite udda. Han, han, är en, mm. han är en riktig, han är riktig. Jag gillar Juholt, tur mm. som haver. Så, så vad händer då? Jo, då Morgan, han blir också så här... nästan lite politiskt filosofisk. Alltså han är såhär, nu är han ideolog, nu rackar sig nacka, liksom... <coughs> Och så fortsätter det och han hakar på. Så han har ju anpassat sig precis efter politiken. Och det kan man ju tycka, det är jätteskickligt. Bra gjort om du bara ser politiken som någonting där du själv ska förverkliga dig eller bara försörja dig. Eller bara få finnas med som att liksom, det finns ju en skärm i makten. Att bara få vara den som bestämmer. Mm. Makt är ju ur alla perspektiv det är där klassen härstammar, men det är där allting utgår ifrån makten. Och att sitta på den, det är ju liksom lockande. Man vill ha den. The ultimate afrodition, som jag tror Henry Kissinger uttryckte det någon gång, att det är den största Ja. På, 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 ja. Det, det ja. största ruset. Ja. Jag tror ju att det är det här som förstör politiken. Mm. För att du gynnas av att vara politiskt anpassningsbar snarare än att hålla kvar vid vad är ditt egentliga mål? Vad är visionen? För det man glömmer bort, vilket är ibland lite snuskigt, det är så här politiken är inte till för ditt förverkligande. Du ska inte förverkliga dig själv inom politiken. Du hör inte hemma här. Du gör det inte för din egen skull. Och det är lite roligt nu med de här frågorna om man nu ska nutidskoppla till det nya politiska engagemanget då i Folklistan. Mm. Där frågorna kommer mm. och en frågeställare bär ju i sin frågeställning. Den kommer ju utifrån hur personen själv resonerar. Och alla den första frågan är så här, ja men vad tjänar du på det då? <laughs> ja. och man vill så här, då Får man svälja några gånger så säger man så här att, du vet, tänk att det finns människor som faktiskt gör någonting som man inte tjänar på själv. För att man ska exemplifiera med någonting som inte går att missuppfatta, så okej, okay, ta en djurrättsaktivist. Han vet att han kommer bli förlöjligad av alla, få jättelite kompisar, äta skitäcklig mat, aldrig kunna liksom vara normal i några sociala sammanhang för att han måste prioritera att bara käka konstig mat när alla andra käkar gott kött. Mm. Han gör det bara för djurens skull, för att undvika lidande. Men att förklara att det finns människor utöver de här djurrättsaktivisterna som faktiskt har en vision. Mm. Som sätter sig själv i andra hand. Mm. Det tycker jag är det, liksom, det är det som är politiken. Titta när arbetarrörelsen skapades. Mm. Det var inte några liksom betalda övergödda ombudsmän som kutade runt och berättade om den tiden de hittar på där de själva jobbade för att här, motivera, gå in i baracken till grabbarna. Här har ni bullar grabbar, stå på er. Mm. Och så går de, ja ni fattar. Utan det var riktiga människor mm. som såg att förutsättningarna för arbetarklassen, de var så icke privilegierade Det var inte så att det fanns, ja men vi får gå, man får semester, man får, utan det, var ju, det, det var hårt på riktigt. Och då insåg man att tillsammans kan vi förändra det här. Mm. Och alla städade upp frivilligt för varandra. Folkets hus byggdes inte av några, liksom, det var folkets pengar, de vanliga människornas pengar. Hela det sättet att bygga upp en folkrörelse. Det är ju det som är grunden till socialdemokratin. Vi gör det tillsammans. Och för någon annans skull, inte bara för sig själv. Såklart det finns ett egenintresse, men det är inte jaget, utan det är, det är viet i det. Det som då har förstört politiken, det är att de som nu är på sina positioner, de skulle aldrig någonsin nå den här positionen någon annanstans. Och de vet om att om de går emot partilinjen, mm. vilket är det sundaste man kan göra. Mm. För partilinjen är inte, Nu tar jag mitt parti mm. som utgångsläge, alltså socialdemokratin. Partilinjen behöver inte avspegla socialdemokratin. Utan det kan vara de mest galna sakerna. Mm. Det kan till exempel vara som nu, jag tycker det är ett jättebra exempel. Den här som inte heter, sex, som inte heter könsbytarlagen. Utan jag har fått reda på att den, den heter ju könstillhörighetslagen. Där då både socialdemokrater och moderater Alltså har både av ja, misstag råkat säga men också skrivit ut för att de förstår inte bättre vad de faktiskt skriver. Så att man, vi måste hedra partilinjen. Men din motherfuck. Mm. Alltså du vet mm. att det är fel. Du vet att det går ut över barn. Mm. Men du ska hedra partilinjen. För att du är så satans rädd för att bli av med det du har. För att du vet att du kommer få halva lönen, ingen makt om du inte, om du inte följer. Du är ett snusk. Du ska inte vara där du är. Den formen av, det, det är den ena delen som gör att, att folk är så satans rädda att bli av med makten, med stålarna, med positionen och enda sättet att vara kvar det är att slicka rätt folk i ljumsken. Men också att de inte förstår förslagen och inte behöver förstå dem utan är bokstaven I support the current thing. Eller bara knapptryckare. Ja, kna kna knapptryckare. Och sen så dessutom får så här, ett talmanus, så här, det här tycker du. Mm. Alltså, Vem är du mm. om du får ett talmanus? Ja, Partiet har nu gått ut i den här frågan. Här är ditt talmanus. Man bara, nej, tänk själv. Varför gick du med i partiet? Vad för grundläggande inställning till hur samhället ska utformas? Och vad är dina visioner? Mm. Vad vill du att samhället ska vara om 20 år? Det kan ju vara bra. Alltså, mm. Hur ska vi omdana samhället så det gynnar den stora massan? Det kan ju vara bra, en, en tankeställare. Nej, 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 utan då har man ett talmanus om hur man ska förenkla för människor i det här fallet då vars hjärna är så långt ifrån färdig som det bara går. Människor som man vet om. Ett tag så går det en trend i att alla skär sig. Mm. Då skulle man ju säga så här, Oj, vill, vill, vill du ha hjälp att skära av armen? För det var ju det du verkar vilja göra. Oj, var det, det är klart att vi måste hjälpa dig, för det är väl det som är problemet, att du skär mm. i det armen. Istället för att se, vad är det som är knas? Mm. Och tittar man då till de som känner sig då vilsna i sitt eget kön, nu fastnar jag i den här frågan för den är, den är så pass aktuell, så är det så här, var det 90% plus som sen bara, nej, det var ingen fara liksom, nu är jag vanlig igen, eller så, nu har jag gått tillbaka till det, det normala. Och tänkte att bara säga det, det är normalt, så tvåsamheten är normal, bara det gör ju att folk blir, blir galna, men hur som, hur som haver. Tillbaka till ursprungsfrågan. Jo, nej, men jag vill liksom nästan lyfta upp det här att det finns en, vad ska man säga, och jag säger det här i all, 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 all välmening, en förmyndande ton i det du beskriver, det, som att det finns saker som är bra för människor. Ja. Och man måste kunna överbrygga de här, liksom, vad ska man kalla det för, crazys, man eh, alltså, manier, ja. eller liksom hysterier i en samtid. Ja. Um, och också någonstans att det finns då en, ja min roll i den här podden är väldigt mycket att på något sätt slå ett slag för det populistiska, men med det menar jag snarare en typ av, liksom, för att komma tillbaka till Juholt, liksom, antiklägg approach. Mm. Men det finns ju också en approach i de här politikerna att de helt enkelt anpassar sig till, alltså populismen anpassar sig till vad folk vill ha. Och nu vill man ha könstillhörighet eller partiledaren vill ha könstillhörighetslag. Liksom. Och då kör vi på det. det jag undrar är, i ert initiativ här om det finns någonting som är, vi vill göra det som är rätt för vårt folk, även om det i samtiden inte kommer nödvändigtvis uppskattas. När du behöver förklara, sig, men du säger att vi är socialdemokrat, så ja det är jag. Det du säger nu? Det är ju, jag gillar ju Myrdal. Båda? Ja faktiskt. Det, det får man fortfarande inte. Men man inte, alla. <laughs> inte alla? Inte alla. <laughs> Verkligen inte alla. Det, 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 man, ja. att, att, att göra just det och se till, vad är det, om du tänker en liten bit till. Vad är bäst för det stora flertalet och för nationen och för folket? Liksom? Vad, är det, vad, är det, vad är det vi behöver göra? Behöver skolan vara någonting mer än, än att du bara lär dig söka på Google? Ska vi släppa in, ska man säga, politiska, om vi nu är kvar vid den här lagen till exempel. Mm. Ska vi släppa in RFSL och RFSU och säga, låta dem vara några, några former av facit som berättar för eleverna att eh, Nej, men det, det finns jättemånga olika kön och, och just sexualiteten är super, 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 super viktig Om du ligger med kille eller tjej, och om du är någonting annat och din kön och hit och dit. Är det, är det det vi vill ha i skolan? Är det inte lite bättre att vi fokuserar på grundläggande ämnen men primärt att också, du också ska lära dig att tänka kritiskt men inte bara åt ett håll. Du måste ju också då lära dig, för de materialen nu som går ut i skolan när det, när det gäller då ifrån RFSL eller RFSU, det är ju att så här ska du tänka. Det här är det korrekta att tänka. Om läraren säger, säger fel då ska man läraren be om ursäkt för det här är utgångspunkten. Liksom. Men det kritiska tänkandet ska ju liksom vara åt alla håll. Sen så måste du, när det finns, du, du, du sa, du kan låta myndig vad som är rätt eller fel. Grejen är att det finns rätt och fel. Det finns onda saker och det finns faktiskt goda saker, hur du ska bete dig. Och om du är oklar med det och säger så här, nej men det, det är bara lite hur man upplever saker och ting faktiskt. Mm. Då har du fel. För verkligheten är, det finns saker som är och det finns saker som är uppenbart fel. Vi måste se till att hjälpa våra barn och ungdomar att inte liksom växa rätt in i en fullständig osäkerhet i vad som är rätt och fel. Det, det finns grundläggande etik och moral och den kommer någonstans ifrån och det är bra att känna till. Här, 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 du har ju förutsagt att du har mycket gemensamt med, med Kristdemokraterna eller Sara Skyttedals Kristdemokrati i det och det här är ju en springande punkt. Men det är en springande punkt som, som idag kan tyckas kristdemokratiska folk. Men det slår mig ganska ofta att Sverige är ju byggt på, på eh, våra institutioner. Det byggdes ju av människor som, alla de här sakerna du säger för folk över 60 är ju uppenbara. Mm. Men för folk under 30 så är det otroligt ifrågasatt. Och det har skiftat på kanske två generationer att alla sådana här saker som höll oss ihop tidigare, vilka vi var, vad som var grundpelarna i, i samhället och kanske speciellt värderingarna som var, som var inslagna i folk. Och jag säger det igen som någonting positivt för att folk var formade av ett samhälle och en kultur. Mm. Idag så är det att man ska forma sin egen kultur. Varje människa ska göra sin egen så att säga, verklighet och sina egna värderingar och så vidare som du säger det skapar en otrolig kaos men det skapar också ett politiskt landskap som är väldigt förvirrat för att politiker kan inte gå ut och säga precis vad du sa just nu för då är man nazist eller högerextrem eller man får något ord på men, sig men, och det är det som är så lustigt att hur kan det vara så att man tillåter vänstersidan döpa kloka saker till höger saker som, som går du tillbaka och tittar på arbetarrörelsens ställningstaganden du har ju inte ens gått, gått på i 50 år. Tänk om någon skulle, skulle säga att den formen av, av, av folkskola, där alla människor ska mötas, där, arbeta, där arbetarens barn och direktörens barn ska vara, och att vi ska ha en, ett vi i utbildningen, där vi ska ha grundläggande syn på vad som är rätt och fel. Och någon skulle säga att det där det var höger, Bara, eh, man kanske till och med, när man ser den, att en allmän värnplikt där samma direktörsunge och arbetarunge ska mötas för att veta om, skolas in i att nationen är värd att dö för. Den här ska försvaras. Sverige är inte bara en bit mark, utan det är, det är fosterlandet, folkhemmet, folkets hem. Och Om vi inte liksom tillsammans är beredda att både försörjare och försvarare vad är vi då? Vad är vi då? Vilka är vi liksom? Det var här vi ville komma tillbaka till själva folklistan. Alltså varför heter det folklistan och inte bara listan? Det är jag och Sara som har suttit och bollat fram. Jag hade, vi hade ju massa olika idéer. Jag är ju väldigt, väldigt, förtjust i begreppet folk. Jag brukar säga, eller jag brukar inte alls säga, jag tänker ofta att nästan vad som helst kan du sätta folket eller folk framför så blir det vackert. en republik kanske? <laughs> Noterat. Mm. Men se, se till. Uh, se här aristokrat Kalle. Ja, Men allt, allt är så alltså, folkets hus, folkets park, mm. mm. alltså, folkskola, alltså, allting folk. För i begreppet folk så bor vi ett det är vi. Och vi är ingenting utan just den gemenskapen. Där vi har gemensamma värden, där vi strävar åt samma håll i ett vi, därav folket. Listan är ju för att vi är ju bara en, en lista. Men det är lite unika här, och också det farliga, jag är ju fullt medveten om det, är att vem som helst kan skriva upp sitt namn. Vilken tokstoll eller vilken kloking som helst kan skriva upp sitt namn. För att säga, jag tror att jag kan bidra. Och då kommer det läska med demokratin. Då säger, säger ju många så här, men tänk då om någon som tycker fel kommer dit och får 200 000 röster. Och då måste jag ju säga, jag är ledsen gubben, det är det som är demokratin. Om den här tokstollen då har åsikter som han skrapar ihop typ 200 000 personer som ställer sig bakom, ja, då är det faktiskt så. Ni synliggör ju snarare då att det finns den, det antagandet från partierna att mm. man inte då litar på, så att säga, då folkviljan. Mm. Men, ja, men det är egentligen fråga efter det. Här, det är liksom att, som Kalle poängterade, du och Sara har ju en gemenskap i den här liksom, det finns saker som är rätt. Som går utöver vad som nödvändigtvis är liksom, funktionellt eller liksom, vad du tjänar på. Liksom. Det, det är rätt att göra det här. Då. De andra frågorna är sekundära. Men det jag tänker, om vi liksom verkligen spolar tillbaka bandet, det är någonstans så här, nu är det hundra år sedan sossarna typ började, började prata om folkhemmet. Men när, innan det fanns, då var det någon typ av, liksom, när Branting höll talet, det kommande Sverige, men man försöker avvika den här liksom, revolutionen 1917, eller revolutionsförsöken 1917. Då säger jag så såhär, ner kära kamrater, det kommande Sverige är det vi jobbar för. Och vi inkluderade fler än bara den traditionella arbetarklassen. Yes. Vi breddade vi yes. vi såg till att familjeporträttet blev större. Men du ser vart jag är på väg med det här, det vill säga, att någonstans har vi haft de här stora ledarna, alltså Göran Persson är all nära men han var mer av en, liksom, en muskulär teknokrat. Det är ju inte liksom gud, Palme vi pratar om. Så någonstans, det, det jag tycker är intressant med det ni gör är liksom att ni säger så att det handlar inte om partierna, det handlar inte om ideologi, vi har fel politiker. Och det du och Sara och de andra representerar är en annan typ av liksom art, a new kind of breed. Alltså det finns någonting här som är, <laughs> i brist på bättre ord, muskulärt. Det är liksom någonting som är en, en vilja till att politiken ska kunna vara någonting annat än ett yrke. Eller det kanske inte ska vara ett yrke alls. Polit politik får inte vara ett yrke. Alltså det är ju det här människor missar. De tror att, så här, vad ska du bli när du, när du blir stor? Mm. Ja, jag ska bli politiker, ja. Minst i filmen när jag sa så här? Jag ska bli politiker, ja. Det, det, jag jag prononcerar på ett speciellt sätt för att den, den är ju snodd ifrån en film. Mm. Och hon säger så här, ja, nej, men jag ska bli hora, ja. Att <laughs> ja. eh, tro att politik är ett yrke där du återigen ska förverkliga dig själv eller där det, det som du är till för att du ska försörja. Det är det, som politiker, du är representant under en begränsad period. Du kan vara det ett helt liv om du nu känner att du orkar ett, ett helt liv. Men du, du är där för att repre, representera fler än dig själv. Du är vald. Det är stort. Det är ett, det är ett enormt förtroende som du får. Till låns. Det, det är inte du, utan det är de du representerar. Men du representerar ju genom duet. Om du kan vara dig själv, ex säga exakt som du tycker och få med i folk, då tror jag att du är rätt ute. Om du pratar ute efter ett talmanus och därigenom får med i de gamla partisterna. Det är ju skickligt som ett företag, men det här är någonting större. Politiken är någonting större. Men om det du säger stämmer, då är det här större än folklistan. Då är det här bortom EU-valet. Och det handlar ju någonstans om en kommentar tillbaka till vad det socialdemokratiska partiet har blivit och de andra partierna har blivit och därmed hur svensk politik utvecklas under kommande liksom, ja, årtionden. Liksom. Det vi gör det är att vi utmanar ju åt väldigt, väldigt många håll. Det vi gör det är att vi utmanar ett system. Vi utmanar klassiska makthierarkier. Vi utmanar exakt hela etablissemanget. Vi utmanar partiväsendet. Och det här, det här är ju för att skapa en sundhet i väldigt många olika delar. Om man ska börja med så här, det som är lite roligt, som inte är superviktigt, men som är kul. Vad gjorde vi med den traditionella mediamakten? Jo, v vad gillar, om man nu nästan nästa går tillbaka till marxistiskt tänkande utifrån, du? Please att, do, please do <laughs> Men att man, <laughs> eh, makten är det vi vill, det vi vill åt. Liksom. Vi vill kunna förflytta makt. Och vad vill vi, vad vill, vilka vill vi ta makten ifrån? Ja, den, den klassiska maktägarna. I det här fallet då representerat av media. Som har stått och kunna peka. Mm. De kan skicka en kallelse till vilken politiker som helst. Till statsministern. Infinn dig, nu ska du komma här. Och alla bara, ja, vi kommer. Och vi drar igång det här och vi får de här kallelserna ifrån de viktigaste och tyngsta och finaste, finaste journalisterna som finns. Och I tredje sms så läser man så här, paniken, den har gått över till ilska. så här, Men svara på mitt sms! Och jag ler, för jag ser hur makteliten tappar sin makt till någonting annat. Vi tar det här och så ger vi till någon som de verkligen avskyr. Henrik Jönsson, alltså en, en, en riktig frifräsare liksom. Och vi kallar alla finfolken till ett rum där de får sitta tysta och lyssna på Henrik Jönsson i en talkshow. Och de gör det. Vi har, vi har vänt upp och ner på hela maktstrukturen. Och sen så ställer de sig upp. Nu vill vi ställa frågor. Och vi säger ja, oh, kul viljan då. Men det får du inte. Vi bestämmer att det är imorgon istället. Vem hängde kvar sist på utsidan på er helikopter? Ja, det var vårt skydd. <laughs> eh, och vilket också är jätteroligt. Vilka, vilka stod då i, i, i vägen? Vilka var, vilka var skyddet här? Mm. Ja, det, det, var, det var grabbarna från orten som var, som var där och engagerat stod i, i vägen. Alltså inkludering på riktigt. Och sen så kallar vi. Och då får de komma. Alltså vi, mm. det här. Om jag, nu ska ta, om jag får önska saker, så är ju den här situationen kommer bli ihågkommen i som. Det var ju när bytte makten ägare. När togs makten ifrån de som klassiskt har haft den. Mm. När började det? För... Vi skruvade i en skruv liksom, och så mm. kommer nästa. Mina har jobbat i public service egentligen hela sin liv och pappa kunde berätta om när han började där då kunde statsministern ringa så här jag har en sak jag vill säga och då, då var det så. Nu då... är det precis tvärtom. Ja. Och vi skruvar tillbaka. Nu, nu, vi höll i taktpinnen och vi är verkligen inte etablissemanget och vi, vi gav makten till det alternativa. Det är en del. Vi har bägge varit, jag har ändå varit i partiet längre än vad jag inte har varit det, valbar i olika positioner. Från liksom en, när jag och Anders Kallat startade i utbildningsnämnden i Norrtälje, kan det ha varit så 98, 96, tidigt, länge sedan, till att sedan kommunstyrelse, kommunfullmäktige, alla riksdagen, utskotten, jada jada, Sara likadant, och även i, i EU. Och vi ser hur, hur partierna stryper ut sina politiker. Se till att den lilla ryggrad de hade när de kom, ja de sliter de formligen ur dem och lär dem lyda. Så vill inte vi ha det, utan vi vill vitalisera demokratin på riktigt. Alltså inte bara så här, ja vitalisera demokratin, det låter ju skitskönt liksom. Men vad har du gjort? På vilket sätt har partierna vitaliserat demokratin? På något sätt sista 50 åren? Nej. Inte alls. Och sen så när man då gör, när man så fort någon, i det här fallet vi, visar på att det här går. Det går att göra annorlunda, liksom. det finns annat sätt att tänka. Det är klart att de här maktens megafoner i form av kolumnister och de som är livrädda för att tappa makten. De har precis fått sig en riktig örfil och bara, vad fan var det som hände? Och nu är de ju livrädda. Mm. Bara, Åh, de här är så dumma! Eh, Jan Emanuel, vad var det sist jag var? Ett skadeskjutet djur. Jag bara, gubben, vem är det som är skadeskjuten? <laughs> <laughs> och så krigar de för att makten ska återgå till det gamla. De är rädda på riktigt. De ser, de ser att deras viktiga strukturer är på, är, är på g att falla. Jag säger inte att det är vi som har knuffat om dem. Det har, de har, de har varit på g länge. Men vi, vi, vi tar tag i stafettpinnen och är där och knuffar så mycket vi orkar. Men om vi vänder det här till, inte bara vad som har de här grupperna har blivit ett problem, eller liksom en, en ett särintresse, skulle man till och med kunna säga då. Det i relation klass. Ja, en klass. Mm. Jag, försöker, ja, jag försöker få kalla över mm. på den mörka sidan här. Och det är också därför vi är intresserade av ert initiativ. Därför det är inte bara en fråga om, som vi ser i alla fall, de här liksom mandatcyklerna. Utan någonstans här, hur egentligen bygger man om politisk legitimitet? Du säger folk är ett fint ord. då annat sätt att säga att folk är leg legitimt. Men samtidigt så, det är så mycket av det här gamla språkbruket. och... Om du ursäktar faktiskt, socialdemokratin som är en del av den här liksom, rötan. Mm. Mm. Jag förstår att du av olika anledningar kan fortfarande kalla det för socialdemokrat. Men om ni är framgångsrika, då skulle jag vilja också sätta pengarna på att vi kommer kalla det här Sverige som vi kommer gå in i någonting annat än det som du var med om i slutfasen av, mm. om man säger så. Men alla de här kolumnisterna, de här tidigare pol politikerna som är yrkespolitiker, de är någon typ av liksom, parasitär kader. Och det du och Sara i så fall, i mina ögon, leker marxistiskt här, det är någon typ av klassförrädare. En alternativ elit som bryter sig ut. Som inte kan eller vill tillhöra den gamla. För den är improduktiv och liksom kontrollerande istället för produktiv. Hur ser det klassförräderiet ut de kommande åren? Hur, hur bildar ni en alternativ kader för att utmana den här tidigare kadern? Vi pratade ju om, om värdelöshet tidigare. En annan starkt ord är ju att vara onödig. Vi har, ju, vi har ju skapat en klass av onödiga människor. Inte så, nu återigen, Värde sitter i människan och, och som du finns som människa. Men det du producerar är helt värdelöst. Mm. Det bidrar inte till någonting, du är egentligen bara i vägen. Kostar pengar för vanliga, du, du är en administrativ börda. Det är taskigt att berätta det för folk, men, men det, det, man behöver rycka av plåster och säga, sorry, du behövs inte. Du får fan skola om det till någonting som genererar någonting positivt. Den klassen känner sig definitivt, vad ska man säga, där är man ju en klassförrädare utan att ha på något sätt tillhört den. Men någonstans har man ju accepterat, jag, jag har ju tillhört den, jag har ju varit med under, som politiker och tillåtit utan att se det här växa fram. Hade någon frågat mig för 20 år sedan då jag var politiskt aktiv, så här, kommer det växa fram en helt onödig form av, av klass, en ny byråkratiklass som kommer få jättehög status och höga löner och bli avlönad. Inte bara som tidigare av staten. För där kan man ju få lön för de mest dåliga saker. Liksom så här, syrelagen att släpper du ut lite syre tar du upp hela, hela, hela rummet. Och, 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 och är du helt värdelös så kommer du snart behöva ha fyra assistenter för att utföra det helt värdelösa. Men även näringslivet kommer gå på det här. Och så kommer de, kommer de göra samma sak. Så skulle jag säga att det är klart att det inte kommer att vara så. För näringslivet de lurar du fan inte att betala ut pengar till eller vad ska man säga onödigheter. Men så skedde. Mitt klassförräderi, som individ, är ju dubbelt ur alla perspektiv. Jag är ju ett fatto. Jag är en fattig man med mycket pengar. Som dessutom då håller sig kvar i sin egen klass. Alltså jag är trasproletär, fortsätter umgås med trasproletärer, solidariserar mig med, med proletariatet och trasproletariatet. Samtidigt som jag går i borgarnas i, i salonger. Mm. Kör deras värsta bilar, deras drömbilar. För att borgarklassen, de är ju för fina för att, för att liksom förverkliga sina sanna drömmar. För att det är inte fint att vara som jag. Jag är ful ur alla perspektiv. Det är ganska skickligt. Jag är så nyrik på ett snuskigt sätt. Smaklös med guldklockor och flashbilar. Trasproletär. Och det kan jag inte heller vara. Jag är ju ful i vänster och jag är ful från höger. Jag är ful från alla kanter. Och likt förbaskat så finns det ett utrymme att samla det här vackra ordet folk. Mm. För hade det inte funnits det så hade jag inte suttit här och vi hade inte de här, haft de här skriverierna i media. Den här livrädslan som folk spyr ut sig i form av så här, jag försöker få det att se ut som hat i alla fall. nej du är bara rädd mm. att du kommer en utmaning som gör att du kan sumpa dina privilegier. Och ja, jag ska ta dem ifrån dig. Det ska jag göra. Eller jag åtminstone se till så att det ges möjlighet att utmana dig. Ja, och din, din klass kommer, kom, den kommer försvinna rent naturligt. Men jag kommer vara där och putta på för att det kostar folket så mycket pengar. Och det är det här som är, tycker jag tycker är så intressant med dig. Jan Emanuel, Janne, på henne för att säga. Precis vad du vill, så länge du tittar åt mitt håll. Så jag ja. begriper att det är jag. Ja. Nej, men det är det som är så spännande, för det blir någon slags i folks huvuden, någon slags inverterad Donald Trump-känsla för folk tror jag. Att man bara, vad är det här för någonting nu? Han är sosse, men han har en jott. Bra namn på jotten också för övrigt och hunden. Och den förra jotten? Och är den innan det säkert och alla bilarna. Ja. Mm. Men, men det roliga här är ju liksom att i vad Johan beskriver som klassförräderiet så finns det ju en medvetenhet. Om man går tillbaka till någon som Branting så kan man konstatera att svensk historia blev så lyckad som den blev. För någon som Branting förstod båda arbetaren men han hade också gått i skola med kungen. Vilket var varför de kunde göra en och, här... och han hängde väl också med, med snubben som sprängde ja. strejkbrytarbåten. Amaltea, ja. Mm. Och det är en ganska skön grej. Det är en ganska skön grej. Han i skolan han har gått med kungen. Polarna spränger båten för att det måste göras. Och folk undrar kommer han leda revolutionen? Och vad han gör istället är att han gör Sverige Sa jag just att det måste göras att spränga båten? Det kanske <laughs> var lite väl <laughs> romantiskt. <revolutionsromantisk, skratt> <laughs> så jag tar tillbaka den. Det, var, det behövdes inte göras men... Det, men du ville göra men det? Jag hade velat göra men det, det, fan, det men det är nog inte, jag hoppas att jag inte hade gjort det. Men det fanns en väst, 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 estetik kring honom som gjorde honom någon man kunde ta på allvar från alla möjliga håll. Och Det ser man ju inte i samhället. Och speciellt inte politiken idag skulle jag säga. Det finns inte så många när han, folkpartisten dök upp på bussarna vid valtiden här och sa att han skulle stoppa gängen. Det superkul. Det var jätteroligt. Men det blir också tragiskt i det att man som svensk börjar liksom gråta inwards och säga det är det här vi har någonstans att jobba med. Och och det är en sak i när det är liksom förstatligandet av, av banker på 90-talet eller liksom finanskris som ska lösas. Men nu har vi ett land som... Det, har gått... inte det var det vi inte Det vi inte gjorde. Vi förstatligade ju inte Nej. bankerna när vi kunde ha gjort det. Nej. Och när vi kunde gjort det med legitimitet. Och där vi kunde sagt, det är inte så att vi exproprierar bankjävlarna. Utan vi bara tar betalt med det, det folket har stoppat in i bankerna. Vi skänker, vi har, vi skänker inte bort saker. Inte till, inte till storkapitalister, utan det vi gör det är att ta betalt. Som om vi vore en kapitalist själva. På så sätt skulle vi haft ett stort ägande i bankerna som vi sen kunde sälja tillbaka till marknadsvärde. Men vi gjorde precis då som nu, vi skänker bort folkets pengar. Då skänkte vi åtminstone till någonting som vi trodde skulle gynna oss själva i slutet. För mm. det var ju övertygelse. Det vi gör nu i EU, det är att vi tar folkets pengar, skänker det in i en byråkratisk koloss där den onödiga klassen är i majoritet. För att sen skänka vidare till andra folk som inte har ett för... Det som inte har bidragit till det som har byggt upp våran välfärd som håller på att krackelera. Mm. Vi börjar med, bara ett snabbt sånt här, gå tillbaka 30 år. Då när åkte runt, när våra politiker åkte runt i EU, nya medlemmar. You, you know uh, we in Sweden, uh, our schools uh, functioning like this. Och vi kunde säga det, för våra skolor var mycket bättre än alla andras. Vi kunde åka dit och säga, vet du vad? Come you visit Sweden, we show us the hospital. Och de kom och de blev imponerade för vi var mycket bättre än alla andra Nu, så vi har samma, vad ska man säga, titta ner-grej Vi ska, ska behålla gottsunda vokabulär. Nu. nu vi har samma <laughs> <laughs> Och, och åker dit och, och, och ska vara lite högfärdiga, Dela ut pengar, goda gåvornas givare men vi har ju, vi är ju vi är, in, vi är ju så långt ifrån bra. Deras skolor är bättre i mångt och mycket. Deras sjukhus är mycket bättre. Vad ska vi åka runt och lära ut hur man får människor att spränga portar på mest effektiva sätt? Det är landet som har mest sprängningar, typ näst Mexiko, som inte är krigsförande. Och vi åker runt fortfarande och tror att vi är någon form av föregångsland. Och skänker bort folkets pengar utan att få ett skit, skit tillbaka. Och dessutom skänker bort folkets makt. Och så bara, där gjorde vi bra grabbar. Och sen så, när då ett förslag ursprungligen då, kredade den som kreddas bör. När Jimmie gick ut och sa, vi måste utvärdera det här. Och folk bara, nej men så kan man inte göra, det är, det är kritik. När blev kritik av federalism ett, en kritik till Europagemenskapens bas? Det är, det är så efterblivet att säga så. Det här kunde ju Dagens Industri ha skrivit. Mm. Det är klart att man utvärderar. Mm. Om du inte utvärderar så har du ingen aning. Och vad har vi nu? Ingen aning. Jag läste det bara på säga. Det var, jag läste en krönika eh, som då sågade Jimmiebris gick ut och, och sa att det här behöver utvärderas. Och vi har fått jättemycket tillbaka faktiskt, vi tjänar jättemycket på det här. Vet du vad hon tog upp som exempel? På riktigt? Jo, att det vi kan göra nu, förut, då behövde man passa när man skulle till europeiska länder. Nu behöver du bara ha ett litet ID. Alltså, Definitionen av liberaler. Alltså, jag, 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 vet, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Nej. Men, ja. det är, men det är som, lite som sådär folkpartister som tycker att så här, vi, måste e, vi måste ha, vi måste för att det är så jobbigt att växla pengar när man åker utomlands eller på den tiden man gjorde det. Mm. Det är roligare att säga ja. Exakt, det är roligare att säga ja. Men jag tänker också, liksom, det här är ju, medienarrativet blir ju då att, ja men är det de som kommer vara sväxitpartiet eller vad, vad är skillnaden mellan dem och SD? Och jag tänker det är ju symptomatiskt såklart att det blir diskussionen. Men det är det som är också det intressanta med, med SD är ju att du har, har ju skickligt. Du har ju närmat dig dem utan att närma dig dem på något sätt. Du har ju åkt på turné med Jimmy och har ingen beröringsskräck och inget sånt där. De säger jag är sosse, jag, jag, ty jag tycker på det här sättet. Alla borde göra det som är sossar. Men vet, vet du vad, det som ska sägas och det som egentligen inte ens är förnekat. Jimmy är e. sosse. Per Albin Hansson sosse. Ja, han är, mm. han är per definition sosse. Han har tagit all politik, all ekonomisk politik, han har han tagit av sossarna, mer eller mindre. Han har härmat sig hela vägen ifrån starten tills nu när det kommer till att bli ett parti. Det som var innan, det var ju bara ren och skär stålighet. Det mm. var ju liksom, det var ju dåligt. Det som han har gjort nu, det är att han har ju adderat någonting som också är socialdemokrati. Det vill säga när, nu ska se vem som sa det, kan, man fan, kan det ha varit Branting som sa Sverige åt svenskarna? Det var Per Albin Hansson. Han menade ju inte att äh, Sverige åt svenskarna kastar ut alla andra. Men han såg vi alltså vi som i vi. Det Jim såg tidigt, det var ju att migrationen, den var inte, för, den var inte på ett sätt som det gynnade just landet och svenskarna. Man såg tidigt, och jag tror faktiskt det är sant, när han, när han berättar att han såg hur arbetarklassens intressen blev hotade för att det, det var deras vardag. Inte bara liksom så här, ja, men arbetstillfällen och att sämre, sämre, vad ska man säga, man urholkar arbetarrörelsens grund i fackföreningsrörelsen genom att man adderar en massa billig arbetskraft. Inte bara den klassiska analysen. Utan här var det ju grundpelaren i viet som utmanades. Och då blev ju alla, det var ju fult. Men det är ju, den, det är ju klassiskt socialdemokratiskt tankegods. Som man bara behövde föra med sig in i det nya. Och ja, vad ska man säga om det? Sen så är ju Sverigedemokraterna fullt av stollar. Mm. Jag skulle inte säga Jim, han är ingen stolle. Jag, jag tycker Jim är bra både som, som individ och politiker. Han har mycket stollar omkring sig. Ute i, i obygderna så sitter det ju en massa galningar som kallar sig Sverigedemokrater och är Sverigedemokrater förstås. För att de representerar till och med deras parti. Men det, så har det ju varit traditionellt i varje nytt parti som har, som har funnits. Kolla på de andra så här. Ny Demokrati, vad fick de under för? Jag bara, för att det bara var en massa galningar. Mm. Men kan man på riktigt säga att Bert och Ian var galningar? Nej, Nej faktiskt inte. Och tittar man då även på så här, Junilistan. Kan man säga att de som skapat Junilistan var galningar? Nej. Väldigt lite. <laughs> Men de som sen anslöt sig då runt omkring när det skulle bli just ett parti, ja de var galningar. Var är vi, in, var är vi nu om, om jag ska då hålla på och kredda min och Saras egen idé? Vad är, är vi förhindrar? Jo vi bygger inte upp någon partistruktur. Vi... vi, vi, vi tar inte åt oss så bara nej, men nu ska vi liksom ha i varje kommun och hit och dit. Utan vi är ett sakfrågeparti. De här tio frågorna de ska vi driva igenom. Liksom. Ja. Gillar ni de frågorna? Gillar ni det sättet som vi faktiskt har varit länge? Ni vet vad ni får. Jag sa det vid någon intervju. Att, what you see is what you get. och Då, då gick ju journalisterna emot. För det. Men då fattar jag inte alls vad du menar. Liksom. Nej men då har ditt Google gått sönder eller? Det är inte så att jag inte har gett uttryck för, för en politisk åsikt. Ni har upp en källkod. Eh, upp, tack, öppen källkod. Liksom. Du, ta du kan anställa mig och Kalle sen. Ja, det, kan, det, jag att jag, är jag, här, är jag. Det. kanske inte är just en kommunikatör. Vilka är ni? Nej men jag ville vill bara ha sagt för att när man pratar om, tri om politisk triangulering så låter det som att, som att Sverigedemokraterna att helt plötsligt så är det så här men alla alltså, sossarna springer efter eh, Sverigedemokraterna och försöker härma dem. Nej, det är bara en cirkel som nu sluts. Ja. Mm. För Först så, var det, så gjorde så Sverigedemokraterna copy-paste på, på Socialdemokraternas välfärdspolitik, adderade den restriktiva migrationspolitiken som är Socialdemokraternas i grunden. Mm. Eh, och sen så, när Socialdemokraterna då försöker hitta tillbaka till sig själva Ja, då går de tillbaka till det som är grunden i socialdemokratin Som Sverigedemokraterna snott Och då ropar alla Nej, nu försöker, försöker sossarna bli som Sverigedemokraterna Och några står utanför och käkar liksom popcorn och bara Ja, nej, får vi se var det här landar och, och under den här tiden när jag ser hur mitt parti Försöker hitta tillbaka till sig själv Då kliver jag ut, jag tar en paus från partiet, en timeout. Jag kör min lista med, de, med, med frågeställningar som är Viktiga för vanliga människor kan drifta det om Gud vill Och allting går som jag hoppas Ja, då hittar partiet tillbaka till sig själv De är sossar igen och jag kan återigen ansluta I relation till det här du pratar om bankerna Och egentligen vad De pengarna som tillhör svenska folket ja. Jag tänker i relation till EU-valet och det du diskuterar om det federala Ett ord som vi inte har nämnt här men som tål att sägas är ju suveränitet Du och Sara och de andra som kommer gå in i listan Kanske inte håller med varandra eller kommer definitivt inte hålla med varandra i alla de här mm. frågorna Men Alltså nu har vi haft x antal årtionden av EU-experimentet. Vad är den här balansgången? Om inte ett Swexit så liksom det federala kontra det suveräna. Det här andningsuppehållet är inte konstlat utan det är så att tanke, för att nu har vi de här tio frågorna som jag inte får, jag kan inte släppa dem här för då fuckar jag upp nästa, vad ska man säga, det är ingen här... Alltså, man kan ju låtsas att det är en hemlighet Men det är klart att det inte är en hemlighet Att anledningen till varför man släpper en fråga i taget är ju för att vi ska styra med media Vi ska bestämma mm. Okej, okay, vet du vad? Nu kan ni få komma till oss Är ni, ni nyfikna? Nej, vi är sura Okej, okay, då går vi till de andra Eller ja, jag menar, det är klart att vi vill lyssna Ni men har så specifikt, tio släpp... sakfrågor? Tio sakfrågor? Det är så budord Du ska icke asyl Du ska Ja, det, det, man kanske skulle omformulera dem mer som budorden det hade, det, det hade varit nog klokt i och för sig Men så bara släpper du en, en fråga i taget mm. Men när det kommer till um... Ställ frågan igen till och så saklig som, som du kan så, du ska, så kommer jag försöka ducka att släppa någon av frågorna som egentligen är svaret på frågan. Varför behöver vi prata om suveränitet i Sverige? Varför vi ska bestämma själva, är det egentligen frågan. Ja. Subsidiaritetsprincipen är ju en, har varit en väldigt viktig del. När vi förlår, alltså att utfatta beslut där på det minsta möjliga nivå? minsta möjliga effektiva ställe. Mm. En av anledningarna till att Storbritannien försvann var just att de var stora förespråkare för just subsidiaritetsprincipen. Och vi förlorade väldigt mycket i att de försvann. För de, de hade vi kunnat verkligen samarbeta med på ett bra sätt. Så här, varför ska människor som vi inte kan välja bort bestämma småfrågor ute i våra kommuner? Jag har svårt att hitta någon, förutom någon förlupen folkpartist som säger att det är bra bara. För att då kan man få ett id-kort istället för ett pass. Men utöver den fantastiska grejen så kan jag inte för mitt liv se poängen. Däremot så finns det andra poänger. Till exempel det grundläggande. Det är bra om vi håller sams. Krig är dåligt. Det är dåligt. I, åtminstone på kort sikt. Så är det, är det dåligt för ekonomin också. Att, hålla, att ha ett, ett, ett område där vi kan handla på ett, ett fritt sätt. Det, det är också bra för ekonomin. Då skulle någon annan som är kritisk och kanske djävulens advokat kunna säga, men är det, är det, är det verkligen sant? Om du, om, måste du vara med i EU? För att titta på Sverige, titta på Norge, titta på deras ekonomi, hur funkar det? Mm. Titta på hur, hur såg det ut när EU, jag tror, jag tror att det var Storbritannien faktiskt, som, fick, som försökte få till ett bra ekonomiskt samarbete med Australien som de har haft sedan historiska tider. Mm. Och EU bara, nej, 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 det får du inte hålla på med. Mm. Där blev ju EU ett hinder. Mm. Ja det betyder ju att vi måste kunna, om EU, om EU, den här byråkratiska kolossen på lerfötter inte ska bli omkullsparkad med tiden, för det vill inte jag, jag tror på samarbetet i sin grund, så måste man kunna utveckla ett system där det finns undantag för det som så uppenbart nationerna inte gynnas av. Punkt. Där är ju den suveräniteten hos, som ska ligga just hos nationerna, när den dras in, så är det det som är hotet mot samarbetet. Inte, så, inte några småkillar i ett nytt parti som berättar, eller snarare så här, sätter fokus på galenskapen i det. Det är snarare, snarare att man hjälper än att man hjälper genom den kritiken. På samma sätt som jag har varit en, en intern kritiker, eller en intern opposition i socialdemokratin. Det är ju en kärleksfull handling i sin grund, även om det är jättejobbigt för de som sitter med attackpinnen Ja, en kärleksfull handling. Jag tycker det, det är ett fint sätt att sluta på och jag tycker att eh, det är trevligt att dina religiösa uttryck får rum i podden lite grann också, Jenny. Jag sa det också vid ett tillfälle, så, vad är det som förenar er, dig och Sara? Alltså, jag, är, jag är konservativ vänster, Sara är konservativ höger och vi är bägge troende. Och vet, Den också livrädslan som, som ryggmärgsreflexen åt folk, så här, Men vad har det med saken Jag har så religion, det är ju svinläbbigt. Det här viet som vi pratar om, som är nationen i sin grund, den är byggd på kristna värderingar. Vet ni vad, grabbar och tjejer? Hela EU-projektet kommer därifrån. Mm. Byggt på en gemenskap, byggt på en kristen grund. Allting som du förknippar med civilisation är byggt på kristen grund. Om du inte ens vågar ta det, som det nu har blivit med de moderna kristdemokraterna, som inte våga ta ordet Gud i sin mun ens en gång. De heter Kristdemokraterna men som sagt är livrädda om man säger någonting som ens har någonting med religion att göra. Jag tror att vi måste göra tvärtom. Jag tror att man måste, måste damma av våra rötter. Känna stolthet för sin historia. Att kunna säga, vet du vad? På samma sätt som jag säger att jag är socialdemokrat med stolthet och med glädje. Så Jag är kristen med stolthet och med glädje. Och jag lyfter fram mitt kors Istället för att lägga det bakom skjortan. Jag tror att det är viktigt. En del av viet. Gemenskapen. Tack så mycket janne Madl. Tack för att du fick komma. Tack så jättemycket. Tack Kalle.